Weiß ich.
Hässelby gör 5-1. Målskytt nummer 28. Alexander Bexelius har assisterat av nummer 4. Axel Bengtsson. Och målet går 6-50 in i perioden. Thank you.
Hässelby gör 6-1. Målskytt för andra gången ikväll, nummer 28, Alexander Bexelius, assisterad av nummer 16, Ralle Rötter, och 23, Linus Nilsson. Målet kom 10-53 in i mellanperioden. Okay.
SMB gör 7-1 på klockan står på 14.56. Målet som görs utan assist står nummer 13, Samuel Nordström bakom. Siffra 55 åskådare. Tackar för att du kom hit. Champion,
Hampas. Står det en minut av andra perioden och Isaac.